Ja, vilken start. Ja, nu är det fullastat. Det är tungt det här. Det blir sjukt kul. Ja, det var inte som sist vi paddlade i Svartån. Det var lite klarare här. Där är vi över då. Därifrån. Oj, oj, oj. Nu är du är på film i alla fall. Ja, vad bra. Så försök att se snygg ut. Jag försöker komma över här bara. Trilla inte nu. Det är svinhalt. Ja. Jättebra. Oj, här var det blött. Ja, här var mosse. Bra. Tror du det här går bra eller? Det kanske inte går bra. Ja, här var inte lätt att gå. Vi får nog leta fastare mark. Jag har gått 1,5 kilometer upp för nu. Det är inte så jobbigt. 37 kilo rygga, den känns knappt. Faktiskt. Så det är mygg har det kommit. Men ja. Är du trött? Ja, varm i varje fall. Det var vindstilla. Sen hörde vi att det lät som vind. Och nu kommer den. Det var fränt. Häftigt väderomslag. Kom en tromb här. Det virvlar upp vatten där ute som... Coolt! Det är inte ute Tjotahejti. Hittar vi det där? Ja, kanske. Ja, förmodligen. Det kan ju vara en hjortronplockningsmaskin också. Tror jag. Med tanke på storleken så är det nog det. Ja, det är det nog. Vi går upp för. Jag tycker om att gå upp för. Det är bland det roligaste man kan göra. Vi känner att det är bra att man inte har tränat på att gå med rygga tungt så här. Det är också bra. Jag ska inte slita ut sig innan. Fylla. Nu är det lite småtufft känner jag. Ja, jag är beredd att hålla med. Aldrig har man gått så här långsamt en sträcka. Nej. Det är både upp och tungt och mjukt och blött. Några kilometer till så alltså. Ja. Förhoppningsvis så dyker det upp lite vatten. Ja, det får vi hoppas. Oj, oj, oj. Ja, det är lite svårt att veta hur mycket det bär. Men det gick ju hyfsat. Ja, mer mossar. Och stigningar. Ja, men det är inte så mycket mer uppför. 143 höjdmeter har vi gått upp nu. Det är tjusigt. Här är över sjön i alla fall. Regnbåg. Nu har vi haft roligt. Oj, oj, oj. Förstå vad glada. Nu gäller det att ha en avslappnad vandring. Avslappnad och skön liksom. Det ska vara liksom lagom mjukt flyt så här. Men det tycker jag vi lyckades med, va? Nu kör vi. Startar vi Ornjarka. Så vi paddlar över sjön. In i där. Så har vi gått här lite på skoterled och mossar och dyngar. Skit. Överallt. För det är ju fint med en skoterled absolut. Men den går ju där det är som slätast och inga trän. Och där det är det mosse. Så det har inte bara gått att gå på den. Så man tror att det är så lätt. Men nu har vi kommit fram hit. Så nu tänkte vi försöka ut på någon ö här kanske. Sova natt. Där eller där. Ja, vi får se. Ja. Men på film eller? Ja, väst. Du är så snygg att filma så att det... Ja, det var lite skönt att sätta sig. Faktiskt. Även om det är motvind. Jag vet inte om det är det här som är skönt eller om det var det andra som var... Vilken ivning.
Först gick vi land på en ö och sen så visade det sig att det inte var en ö. Och sen var det inte bra där heller. Men nu är vi här. Så kräsna hela tiden. Ja. Va? Ja, det måste ju vara perfekt. Perfetto. Ska vi förpesta det här vattnet? Så här fräscha. Oförskämt fräscha. Dag 1. Ja. Ja, men så här. Så här kan du fortsätta. Myggen. Aj. Oh no. Jag har inte kommit i form. Vet han det? Jag tror att jag kommer igång. Ja, vad åt vi idag då? Nu åt vi rostbiff med mos. Vad hade du lagat? Nu Mm. blir det någon slags biff, tror jag. Ja. Kul. Nu har ni myggapanna. Mm. Ja, får man ha det så här bra. En borre hittills. Tror inte Andreas har fått något. Hoppas jag. Säger inte. Nej. Det är inte alls någon fisketävling det här. Nej. Såvida inte jag får fler fiskar. Då är det en fisketävling. Men inte annars. Han får ju alltid mer fisk än mig. Så. Det slutar nog med det. Har du fått något? Det är någonting på nu. Den har litet. Jag tror det är en strömming. En borre. Ja, kör vi förflyttning. Lite motvind. Ändå bättre än att gå i mosse. 3,5 km i timmen. Nu är vi i motvind. Betydligt snabbare än att gå. Det är sånt där skit. Här drar vi iväg på värsta grejen som vi egentligen inte har en aning om. Eller någon vidare erfarenhet. Plöjer upp i vildmark. Men det var ju som för 10 år sedan då. När jag tog MC-kort. Andreas hade ju, men så bara, första resan, vad gör vi? Ja, vi drar till Nordkap. Det är liksom, ska det vara. Men det kanske är tjusningen. Jag vet inte. Än så länge har det gått bra nu i alla fall. Men jag ska erkänna igår att det var en ganska slitig vandring. Och så kom vi fram där till tältplatsen. Så det var jättefina lingon där på kanten. Solskenen eller solnedgången lös på dem så fint och trassla lite. Så tänkte jag, vi badade och jag hade. Och så tänkte jag smäller i med några lingon. Det är ju nyttigt nu så jag var hungrig. Jag tog 3 tuggar på dem så bara, konstiga lingon, de knastrar. Ja, det var ingen goda spott ut. De tog 3 andra där. De knastrar också när man beter det. Konstigt. Spott ut dem. Ja, tänkte inte mer på det förrän på kvällen. Jag kikade igen, jag råkade titta på dem. Så bara, det är ju inga lingon. Det är några andra bär. Ja, bra. Ja, men vi är mitt ute i Tjotahejti. Jag får för mig att äta bär som man inte har en aning om hur giftiga de är. Bara, Men still alive. Men säger inte till någon att jag inte ser skillnad på lingon och lingon. Nej, men det där är inte blåbär. Jag är en riktig bärexpert. Ja. Du frågar mig om du har funderingar över bär. Man kan packa ihop raften på dem. Jag tänkte också, så man slipper all sand. Ja, det var också fint. Nu blir det på film här. Ja. Visa våran fina stig igår. Jaha. Mm. Ja, den är fantastisk. Än så länge. Ja. Du saknar inte myrarna då? Nej, de vill jag inte se. Ja, även om det ser ut så här så går vi ju 3-4 gånger snabbare än vad vi gjorde igår när vi gick i myrar och träsk och leta mark som gick att gå på. Så nu är det dessutom ganska plant. Igår var det uppför. När vi är ju så tränade, eller hur? Mm. Nej, nu går det ju bra. Ja. Eller hur? Att jag flåsar, det är inte att jag anstränger, utan det är något annat. När man har båtar som
Thomas brukar säga. Väs? Ja, jag sa det. Tummarna har stora fötter. Nej, men dra åt Pekka. Ja, det där är ju ingen trast. Så. Det är liksom hårstrån här. Som har fastnat i barken. Han har mosat sig mellan här. Alltså tjock. Det där är ju en björn. Ja. 1, 2, 3, 4, 5. 5 revor. Oj. Mygga i halsen. Jag tar den där med. Då går vi in genom björnens portal här. Kommer jag emellan alltså? Ja. Är det fränt? Tycker vi att det där är fränt eller tycker vi... Ja, lite faktiskt. Ja, jag vet inte. Om man kunde se dem på håll bara lite. Ja. I båten typ, en kilometer ut på vattnet. Ja, här kommer vi. Ekorren, han sitter och glor på oss. Du. Har du sett någon björn här? Nej. Han spelar död. Han är livrädd för björnen tror jag. Vilket endurospår alltså. Oj, oj, oj. Det hade varit ett bättre vapen just nu. Men vad säger du? Vad säger du för något? Haft en enduro här istället. Ja. Kan man ju till och med åka BMWn här. Prata runt. Skulle man ha ett hus. Se om någon är hemma här. Ja. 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 Vart vi bjudna på kaffe och en macka. Som farbror. Som var i desperat behov av ström. Så Andreas har lämnat sin mobil där på induktionsladdning till hans iPhone. Så ska han komma ner till oss här när vi blåser upp våra båtar sen. Hoppas vi, farbror. Men han var trevlig och pratglad. Ska man dra några kast eller? Ja, du får ju garanterat fiska. Ja, då ska jag dra på kast. Ja, här har vi fått en surströmming nu. Så här ser surströmming ut. Jajamän. Ja. Ja, inga stora rack. Vad har vi här då? Ja, vilka små. Ja. Det här är ju helt otroligt. Helt magiskt är det. Ja. Harren bara hugger och här glider vi fram. Ja, jag vet inte. Det är sjukt. Overkligt. Ja. Vi kommer hit liksom. Vi bara kom hit. Ja. Jag var på väg dit bort. Där inne. Så ser det inte mysigt ut där. Vi provar där. Ganska fint. Också en Harris. Nej. Så det är det. Det här är ju kul alltså. Ja, de är ju så hugger ju hela tiden. Nytt sätt att fiska på va? Sjukt mycket små har här. De bara kokar. Hoppar och skvätter. Ja, bra. Släpper vi kroka loss. Är det fint eller? Ja, väldigt fint är det. Det duger. Mm. Här ska vi sova. No. Jag får duga. Solen går ner över Sarek. Nej, Andreas, du leder fiskräkningsligan i alla fall. Det slutade ju med att gäddan tog mitt nya favoritlottodrag. Det båda ju gott för mig å andra sidan. Men det är ju ingen tävling, som sagt. Så länge inte jag då har råkat få flest fisk, då är det tävling. Ja, här ligger vi och jäser efter kvällsmat.
första forsen. Man ser liksom vattnet och sen ser man att det slutar vattnet bort och så hör man hur det dånar. Det är bra, vi får träna nu här. Så att, ja, ska jag kolla lite först, tror jag. Ja, det är en bit. Ja, det ligger en paddel där ute. Det känns tryggt. Känns det bra det här eller? Det hade varit skönt att ha provat på en lite snällare. Ja, jag tror vi skulle försöka komma mitten där och så hålla höger här. För det där är ju lite nästan inte så trevligt. Där är ju den andra. Ja. Oj, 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 oj. En liten ö. Nej, det var en harr. Vad har vi här då? En till harr. Tackar. Efter öråd så kom vi fram till att vi ville leva lite mer än till bara andra och tredje dag. Så vi går den här forsen. Det kommer nog mer framöver. Det var lite väl att starta med den. Och den var grov faktiskt. Så det blir nog bra. Så nu går vi just lite. Jaha. Ja, det här var ballt. Jaha. En harr. Kom en fors. Det här är ju inte som förra. Du får köra först. Så får jag filma på något. Du får filma på det här. Ja, så man ser dig. Oh! Ja. Är du redo? Yeah. Let's go Brandon. Strömmen leder oss i 4,6 kilometer. 4,7, 4,8, 4,9. 5,1. ...8,9 kilometer i timmen. 9,3 kilometer i timmen. Oj. Ja, lite spännande var det. Det var det. Kanske var bra vi inte tog den första. Det är lite så när man ser stenen, vart ska man? Ja. Ja, det här blir vi rutinerade på om några år. Den där var saftig att börja med. Så där gick en bit, sen tog vi sista. Nu har vi tagit på ovansidan. Vi funderar på vilken vi skulle ta, men vi tog den över här. Så nu är vi i Storselet. Av 3 kast så var det 3 napp. Här är en fin här.
Rackare, rackabajsare. Var inte så svårt att få fisk här. Tada! Varje kraft. Ja, fan precis här framför. Och den är, såg ni? Sjukt. Det blir tjatigt där. Behöver vi ha mer eller? Ja, tar den va? Ja. Fina. Den tar vi. Det här var smidigt. Inte jätte men. Nej. Inga fel. Nu går vi med ryggarna först och sen hämtar vi båtarna. Ja, det passar bra, vi hade lite överskottsenergi. Mitt i Wien. Vi hämtar båtar. Se om vi hittar vart vi la dem. De är här nere någonstans. Tänk vad en fors kan ställa till. För den här tiden hade vi kunnat paddla 2 mil. Myrornas autobahn. Bra gjort! Ah. Klart vatten och fräscht gas. Ja, det är en fors här igen. Vi kikar lite. Forsar. Nu går vi. Ja, god morgon då. Lite regn. Lite skallebank. Trött i kroppen. Men annars är det bra. Det vart inget kaffe igår så det kan jag ha en viss inverkan på det där i huvudet. Igår mosade vi på lite några forsar som bråkade. Då tar det väldigt mycket mer tid. Men det var annat dilemma att vi ska paddla på ganska stort vatten. Och är det en massa motvind då går det trögt. Så försöker hinna så mycket som möjligt innan det ska blåsa upp och spöregna. Här i morgon eller när det är. Vi får se hur det går. Karats ska vi över. Nu är det frukost. Ja, det är bara 2,9 mil kvar, eller vad är det? Det är inte farligt. Det guppar på. Varför ska vi alltid ha motvind? Det spelar ingen roll åt vilket väderstreck vi har paddlat så har vi allt motvind. Det var första dagen där från Oraniarka som det var stilla. Men annars har det varit motvind. Så här liten giffel har jag aldrig ätit. Ja, men den är delad i 4 torkade gifflar som, vad heter det? Skorpor. Ja. Inga fel. Man ska kunna göra dem i vatten också. Snabbt 10 sekunder i vatten, sen häller man av. Det var gott. Ja, det duger här ute. Gott med kanel är det va? Eller mamma. Biffgurka, torkat. Ja, vi tittar på det där berget nu. 2 timmar. Nej, 1. Det är kul. Studera det noggrant. Ja. Vänster, höger, vänster. 12,2 kilometer. Ja, 12,22 kilometer har vi nu gjort. På den här även nu har det faktiskt varit väldigt gött. Ingen vind i princip. Så vi är lite stressade över. För det är ganska stort. Det är 1 kilometer brett. Så att har vi vinden mot oss som ska komma in här så är det inte så roligt. Och den totala längden är 3 mil. Så vi kör på så länge vi orkar. Och sen hoppas vi att det går ganska bra imorgon. Så är vi igenom det här stora. När vi kommer in i
Pärlälven. Ja, vi tröttnar på paddla. Vi försöker fiska lite. Vad har vi här då? En hyfsad borre. Minsann. Hej då. Det är dags igen. Ingen äcklig gädda i alla fall. Så vill jag inte ha er i båten, va? En liten borre. Hej på dig det. Kan det vara en borre? Hej. Ja. Hej. Hej kompis. Ja, fina. Hur taggad är du på att paddla 2,5 kilometer öppet vatten nu i vågor och motvind? Nej, nu blir det tufft. Nu blir det tufft. Speciellt efter att vi har kört 15,5 kilometer. Det är så vi måste göra det. Vi ska klara morgondagen. Vi försöka. Vi försöker. Nej, jag vet inte vad jag ska säga. Vilken dag! Idag har vi paddla. Ja. Ja. Ja, vad äter du då? 18 kilometer blev det. Vad ska jag äta? Jag ska äta den här. Vad är det för någonting nu då? Chili stew. Fint. Själv då? Jag har torkat köttbullar och mos och så har jag torkat lingonsylt. Här är lingonsylt. Så här ska bli gött. Det kommer bli succé tror jag. Perfekt. Efter en sån här dag. Det mesta smakar ganska gott. Lite energidricka också. Ja, någon berocka. Det går åt till gamla gubbar. Ja. Att det regnar hela natten. Jag har sikte på en ö, eller jag hade sikte på en ö, men nu är det så regnigt så jag ser inte ön längre. Men ja, det känns som att vara ute på havet och paddla. Det blir en tuff dag idag med. Vilken firre! Såg du fisken? Nej, den hoppar en halv meter upp i luften. Delfin. Främt. Nu vart jag glad igen. Pinkepaus bakom en ö i lä. Hur går det för oss? Det går framåt, men nu är det lite halvsekt alltså. Ja. Det känns som det är... Beredd att hålla med. Vi har kanske 3 timmar kvar paddlingen. 3, minst. Säg 4 i värsta fall. Sen är vi över den här skiten. Ja. Det ser vi fram emot. Ja, faktiskt. Nu vill vi över. Ja, det är fint. Visst har vi det bra? Ja. Det mojnar lite i alla fall. Det var skönt. Hellre regn än den där vinden och vågor. Bergen längst där borta har vi passerat och ännu längre. Därifrån vi kommer. Kasar hit. Vi håller på att besegra hela Karatsjön eller vad den heter. Det är massa olika små sjöar, de har olika namn, den är så stor. Det är som en paddel till Örebro hemifrån.
över 3 mil. I motvind i princip hela tiden. Men nej, det går inte. Vi kommer inte fram. Vi får vända och ta en promenad. Tänk om vi hade haft sån här med vind. Då hade vi gjort det på en fiskekväll. Men vi har motvind. Det blir en mil omväg att gå. Ja, kanske. Ja. Men det fanns ju någon liten skogsväg i alla fall att gå på. Det var inte dåligt. Räkröra från Göstas på Smögen. Oh. Ge mig bara. Ragma. Oh. Hur är livet, Andreas? Nej, nu är det tufft. Ja, fy varningen. Vi slår ju massa konstiga rekord. Ja, det är inte så att man har legat hårdträning inför det här direkt. Nej, det gör vi nu istället. Ja, det gör Vi tar träningen. Ja, först har vi paddlat motvind. Och dessutom bitvis i regn. 9 kilometer paddling med Packcraft. De glider inte jättelätt. Och nu går vi. ja, 9. Vända lite där också. Ja, vända. 9. 19. 10. Nu har vi gått 17 kilometer. Så vi är inte framme. Ah! Ah! Jag vill inte gå med. Oh. Vad vore gött, Ja. tycker jag. Oh. Nu väger det bara ryggen 35 eller något när man äter ur lite mat. Det har varit både paddling och 9 kilometer i motvind och med regn. Och sen så gick vi 2 mil. Men nu är vi här. Idag ska vi ta det lugnt i regn. Det ska regna massor. Så här softar vi. Ja, Sådär. kungligt. Man har allt så nära till hands här. Sitter som en kung i skogen. Väntar på att regnet ska sluta. Så man kan gå upp och fiska lite i forsen. Ja, jag trivs bäst här under min tarp. Luktar på Andreas strumpor. Idag. Ja, de luktar så här. Ska vi få ett luktprov i kameran? Känn vad det luktar. Uff, nu kom den. Ja, ta på det bra eller? Ja, det har vi gjort. Äppelkaka. Där har jag smulat digestivkex, torkad äpplebitar och mixade hasselnötter och lite kanel. Slår man på en deciliter vatten så är det som äppelkaka. Ungefär. Men jag hade inte med någon vaniljsås. Det var för svårt. Jag lyxar vi till det här. Idag ska vi äta upp oss lite. Gräset, att det är strömt, det liksom ligger. Det följer med strömmen. Så härligt. Det glider i 2,4 km i timmen. Idag har vi tagit av våra, vad heter de där? Rodrena, fenorna. För det är lite grunt, tror vi. Så vi inte kör sönder dem, eller hur? Ja, jag har redan optimerat min. Ja, du har optimerat in. Så jag har förminskat den. Men jag kände inte för att optimera min. Men nu sladdar vi ju runt å andra sidan. Det är som att åka 740 med dubbfria på sjöis. Ja, nu är det lite fors här. Men vi orkar inte kolla. Det är så lite, hoppas vi. Så vi kör. Eller hur? Ja, men det är ju något konstigt där framme. Det är ju vitt överallt. Kör lite högersida. Ja, det kan vara kanske grunt. Det är inte kul att fastna här i skiten. Ja, 20. Det var bra. Ja, jag körde på henne. Det var tur jag inte hade fenan idag.
Oj, oj. Vad sa du? Ja, de här går inte att se. Va? Nej, men det är ingen fara. Det är full kontroll. Ja, man ser ju ingenting. Ja, det är lite. Vi kanske går på grund här. Ska vi gå vänster då? Jag tänkte höger. Varför då? Ja, jag vet inte, vi tar vänster då. Jag skyller på dig sen. Ja. Bra. Det är ju vassa stenar. Ja, ska vi se om det går. Ja, det här var ju lite lagom att börja med. Känna lite hur det... Jag vill inte riktigt stranda på en sån här stenramp heller. Så man fastnar i det. Oj. Ja, ja. Vatten där. Ser du på Andreas tycker? Se hur han reagerar på den här. Vilken tur jag filmar. Men du är med på film! Ska vi Ole doffa vilken sida vi tar här eller? Jag kör lite vänster. Du kör vänster, jag kör mitt i här. Vi ses. Ja, lycka till. Ja. Du är med. Ja, här vinner du på. Ser ju inte någonting. Lägger på en liten backning här. Vad sa du? Ja, det... Vad skulle kunna gå fel? Ja, här var det lite mer faktiskt. Vi kör där. Lite spännande vart det faktiskt ändå. Ska inte in? Ja,
så länge man inte kör på en sten i det där, då ska det teoretiskt borde gå bra. Tror vi. Det gör det där. Precis bredvid. Bra. Jag ska liksom försöka lära sig mönster då. Hur vatten ska se ut ungefär. Om det är vågigt eller blankt eller inte. Ibland ska det vara blankt, ibland ska det inte vara blankt. Där är sten. Men hur ska man lära sig om man aldrig gör det? Kul. Det ska vara gött att leva. Annars kan det bli fel. Jävla svallisar här faktiskt. Som att köra enduro, ha blicken långt fram. Det här var en surprise. Det gick bra. Here we go. Oh, whoop. Sprit. Eller? Nej, jag tror på fart. Mer fart. Det är lite spänningshöjare när man inte ser slutet. Eller så som här, att man ser att det är fors och sen svänger det. Man kan inte korrigera jättemycket. Det tar ett tag att ändra riktning. Man kommer inte långt, så man måste ju kolla en bit stycke fram. Om det är okej eller så. Köra för djupa paddeltaget heller. Tjong in och sten. Paddeln är inte stenhård. Är det vatten i båten? Jo. Jo. Så. Har du någon båt förut? Nej, det är första gången jag åker båtar här. Jajamän.
Han simmar under mig. Jag sa ju det. Titta nu när jag tar gäddan så här, så kastar jag in där emellan. På ett sätt vill man, men på ett sätt vill man inte. Men nu är det ju som det är. Kom upp och visa det lite då. Jag såg ett monster. Krokodil. Kolla. Nej, fy vad äcklig. Ja, det är alltid något. Han försöker... Han har fångat fisk också. Han har fångat... Nej! Sluta skratta med mig. Han har fångat fisk. Han har en fisk i munnen. Vad har du i munnen då? En abborre. Det blir dingser. Jag tog inte på mig in den där. Skärpen. Den sitter ju ganska bra, va? Ja, den sitter inte så djupt så det är ingen fara för lotten. Den får bli trött till och med. Oj, jag vill inte att han... Nej, jag håller han borta så annars så sätter väl han kroken. Ser du, han där? Ja. Släpp lite då. Släpp. Släpp och släpp. Och bromsslidan lite. Det är lite svårare i en båt så att säga. Oh. Kanske borde tagit upp den. Nej, nej. Usch, äckliga, otäcka djur. Hur mycket vägde den tror du? Ja, minst 5. Minst 5. Ja, det var min största gädda i alla fall. Ja, skulle man justera så man inte åkte in i kanten och släppte bara spöet. Under tiden hann det hugga på en borre här. Jaha, hej på dig. Hur ser du ut? Ja, vad fint. Hello. Är det mycket mygg och knott? Ja, ganska. Ja, aha. Ja, det var inte farligt här. De var svärmar. Det... Mm. Ja. Varför ska man gå på upptrampade leder och sånt där trams? Ja, det här är mycket bättre. För att ingen har förstått det. Han blir inte så blöt heller. Men det gör inget. Ja, då går... ja, du gick där. Ja, där ska jag inte jag gå. Det är bra att du går före, känner jag. Så farligt. Det är min fors. Nu är det på dyngsura kängor. Forsmark. Ja, vad ska vi göra då? Lite fiska lite där på tanken. Ja, det var länge sedan vi fiskade. Ska vi få någon öring eller? Det ska vi göra. Det är så skönt här. Jag tror jag stannar. Det var väldigt skönt. Ja, det är kul med forsar, men i den här sizen det är mycket mer höjdskillnad här, så vattnet går mycket fortare. Och sen är den lång, den är nästan 2 kilometer. Så det här är inte läge för våra packrafter. Så nu går vi den här fantastiska lättgådda terrängen.
Ja, vilken växel skulle du ha här då? Trean? MTB. Nej. Men du då? Här. Trean upp för då. Ja, vilket spår. Oj, oj, oj. Ja, hej då. Petter. Vad gör det? Ska du inte filma lite närmare nu? Han attackerar ju oss. Gör den? Tror du att det där är en snook? Ingen aning. Nej, det är det nog inte. Det är inga... Inte den var lite gula fläckar på. Ja. Han låter inte riktigt nöjd. Nej, nu går vi. Han ser den där kameran. Ja. Den siktar in sig på. Hör ni vad det väser? Jag kan också väsa. Vi är större än dig. Han var inte alls glad. Nej. Är du torr om dina fötter? Nej. Ja, de ser jättetorra ut. Men i övrigt är jag torr. Ja. Riktigt sån här mörkbrun nyanser blir det. De ska liksom vara ljusbruna. Om ändå tar om några veckor. Jag har aldrig sett något så tokigt. Sopor. Kanske det är geten går här. Det var ju sopor det. Ja, då är det bara grävt ett hål. Det är väl inte riktigt dagens dator förstås. Men jag såg en sån där rackare längre upp. Det var en hål ner så låg det ölburkar och skit. MT. Gulligt stryk här. Det är så svårt att se stenarna. Det är otroligt svårt. Det blänker och det är... Och försöka titta en spikrak linje framför sig se. Man ser något konstigt. Ja, det här är ju kungligt. Man sitter och glider med och fiskar lite. Glider lite baklänges, lite framlänges. Trodde man att det var någon fin fisk, men nej. Sån där äcklig gädda, ja. Nu vet jag. Nu fick jag bekräftat. De där kan smacka stenhårt. Det var det där jag var så rädd när jag var ensam och sov uppe i Björnskogar. Vaknade mitt i natten. Ja, då var det där. Jag misstänkte det. Vilken härlig morgon. Man ser inte utsikten för allt vi har på tork. Men det är ju lite utsikt där med. Sen är det roligt nu. Något spontant sådär. Ja, det blir väldigt spontant. Ja. Ja, du kommer inte på något roligt. Nej. Nej men Harry. Harry kom förbi. Ja, inte så toka Harry. Halen va. Ja. Så där var han. Ja, en liten rackare. Ja, vad är det då? Liten Harry.
Borre. Kung borre. Fin borre du har och jag har något här på gång. Den var ju väldigt fin där. Ska vi se, det borde vara ungefär samma. Linda. Tror du? Nej, jag får väl bara någon äcklig gädda eller något. Det är det jag får. Ja, men det här är nog... Det är ganska bra. Det är bra. Det ser fin ut. Ja, vi får se vad det är. Jag vill inte visa sig. Oj. Oh. Kolla den här borren du. Ja, ta den i munnen. Ja, jo tack. Det är ju lätt om man är proffsfiskare, men jag är ju bara en amatör. Det här är nog min största i alla fall. Lägg av. Sluta. Aj. Skurk. Kolla in den här då. Kolla. Hello there. Den här då. Den får vi släppa tillbaka. Hej på dig. Det är fina borrar det. Ja, vad tycker du vi ska ha bara eller? Nej, den här får gå tillbaka. En sån här äcklig. Han var efter det här. Skulle hugga precis när jag drog ut draget. Så släppte jag ner draget och drog det. Det hoppade han på. Jag trodde ju det var en borre. Släpp då. Släpp. Det är liksom napp varje kast här. Det är sånt vi är vana med. Så vi tyckte det var lite dåligt fiske här i Pärlälven. Men här var det ju Ettrig som en borre. Oj. Ja, det var fina borrar här. Det får man ju lov att säga. Vilken borre. Hello. Nej, jag släppte. Ja. Jo, nej. Han är helt fet. Nej på. Helt sjukt. Hur jag än gör liksom, får jag mycket fisk. Ja, då får Andreas alltid mer. Spelar ingen roll. Men nu tror jag fick några fler borrar än han i alla fall. En gång skull. Får vi fiskarmbåge här. Ja, den var mindre i alla fall. Ja. Tar man ut. Nej. Lever man lite. Så har man en borre. Det är inte svårare. Det gäller bara att vara på rätt plats. Ja, borremiddag, det är inte så svårt att fixa. Ja, börjar bli tjatigt här. Nej, det gör det inte alls. Inte ett dugg tjatigt. Tjena. Nu ska vi paddla en fors. Det är lite stenar. Det är stenar. Vad svårt att se. Det är ju skitsvårt att se. Har du något att säga till kameran? Ja, du kunde ta en sten. Ja, jag tog samma som du. Jag körde ditt spår. Missa inte på i alla fall. Ja,
Ja, men det dök ju upp liksom. Man tror, ja där ska jag köra. Men nej, där var det sten. Vi får byta spår. Man bara ser liksom en brun skugga. Ja, exakt. Det är ju lurigt. Vad är det för något då? En gren? Nej, det är väl någon äcklig gädda förstås. Ja, jag skulle tro det va. Men vad roligt. Skvätt inte ner men simma bort någon långt bort och skvätt. Hur djupt sitter det? Ja, nej. Jag försökte ju inte ens få krokodil. Ja, slutet på älven. Ja, I alla fall för oss. har vi gjort den. Ja, vilken grej. Ja, vad ska vi göra om 10 år då? Jag vet inte. Nej. Riktigt fina dagar har vi haft. Ja, det har varit skönt på slutet där. Väldigt. Ja. Men där var det bra. Oj, vad vi har lärt oss mycket. Det har hänt något lite sådär varje dag ändå. Nya grejer. Huggormar och bävrar och mördarflugor. Bra jobbat. Ja, det är det. Ränder. Konstigt. Ja, ska vi åka buss då? 1,5 timme. Badande älg. Ja, pigga. Så här fräscha är vi efter 10 dagar i öde marker. Det är för glasögon. Ja, de tar vi inte av. Jag har aldrig blivit det. Ja, det var jättebra. Nej. Bastun. Och båten då, åran. Hur var det med åran? Ja, den var ju trasig. Nej, Erik, nu får du köra norrländska Jag kan ju inte så mycket. Ja, nu har vi sovit en natt här i Umeå. Så kommer vi ner i bilen här och öppnar. Det är liksom, man känner, det luktar äventyr. Där ligger sockorna. Ja, det kanske behövs skölja dem ett par gånger till. Ja, i diesel kanske. Ja, jag vet inte, mina kanske. Ja. Ja, tur inte min bil. Flash.